Sen har vi även på bänken Marco Olsson Valdes. Chansen checkar igen. Då har det varit vid omställningar och kontringar när Sverige har tappat boll. Bra gjort och fint samarbete mellan Macaulay och Berg. Bergvall. Så enkelt han gör den där och sätter den sedan mot Ayari. Dabo. Bergvall. Bergvall kanske får avsluta härifrån också. Bergvall. Strax utanför. Eller i alla fall närheten av bollen när den letar sig in i straffområdet. Bergvall. Macaulay vill ha bollen ut på kanten. Han får den och skickar in den. Han lyfter ju självförtroendet hos de tjeckiska spelarna också. Ayari. Bergvall. Stark Bergvall. Det är väl en touch på den där. Colley. Han är kvar. Så att ja, vi ska hålla en tur det. Ja, nu får de checka.